Jag kom från Rosengård i Malmö. Där fanns betonghus, gårdar, cykelvägar och många språk på samma plats. För en del människor var Rosengård ett problemområde. För mig var det början. Där lärde jag mig att lyssna snabbt, svara snabbt och inte backa för lätt. När man växer upp där många måste kämpa om utrymme blir fotbollen mer än en lek. Den blir ett sätt att ta plats. Det var också en plats där många vuxna arbetade hårt utan att alltid synas i berättelserna om Sverige. Hörförståelse till nästa del. Fråga. Vad saknades ofta i kylskåpet hos Zlatans pappa? Hemma var kärleken inte alltid mjuk. I berättelser om min barndom finns bilden av min mamma Jurka med en träslev i handen. När jag inte lyssnade kunde hon slå mig i huvudet och ibland gick sleven sönder. Det är en hård bild, men den säger något om miljön. Trötthet, press, många barn och ett liv där vuxna kämpade för att orka. Jag lärde mig tidigt att världen inte alltid frågar snällt. När jag som barn bodde hos min pappa Schäfik kunde hungern också finnas i rummet. Jag kunde öppna kylskåpet och se öl, men nästan ingen mat. Ibland gick jag till mamma för att äta. Ibland åt jag hemma hos kompisar, där det fanns något på bordet och där vardagen kändes lite lugnare. Det är ett enkelt minne, men det säger mycket. En pojke som saknar mat lär sig att läsa varje chans snabbt. En tallrik, en träning, en boll, en väg ut. En annan gång behövde vi få hem en säng genom Malmö. Vi hade inte råd att betala för transport. Min pappa Schäfik tog den stora och tunga delen på ryggen och började gå. Jag gick bakom honom med de mindre delarna, men jag var liten och orkade inte hålla hans tempo. Han blev frustrerad och arg när jag saktade ner honom, men han fortsatte ändå. Vandringen tog ungefär 1,5 timme. Idag ser jag den inte bara som en tung dag, utan som ett bevis på hans kärlek. Han ville ge mig något, även när pengarna inte räckte. Hörförståelse till nästa del. Fråga. Vad spelade ingen roll när Zlatan hade bollen? Jag var inte ett enkelt barn. Jag snattade och stal cyklar. En gång efter träningen i Malmö FF behövde jag ta mig hem och då tog jag en cykel. Det var inte vilken cykel som helst, utan tränarens. När jag senare hotades med att bli avstängd blev jag inte särskilt rädd. Sådan var jag då, trotsig, hungrig på livet och svår att styra. Det är inte något att romantisera, men det hjälper oss att förstå kraften i fotbollen. Utan planen kunde samma rastlösa energi ha gått åt fel håll. Med bollen fick den en riktning. Mitt namn var Zlatan Ibrahimovic. Det lät inte som många andra namn i Sverige. Ibland räckte ett namn för att människor skulle bestämma något om mig innan jag hade gjort något alls. Men på planen blev namnet mindre viktigt. Bollen frågade inte var jag kom ifrån. Den lydde bara den som vågade försöka. Därför blev planen en plats där jag kunde få fram min egen röst. Det gjorde varje match till en möjlighet att flytta blicken från namnet till spelet. När jag hade bollen vid fötterna förändrades världen. Jag behövde inte förklara allt. En dribbling kunde säga, jag är här. Ett mål kunde säga, räkna med mig. Men vägen dit var inte mjuk. På gårdarna spelade man nära, hårt och snabbt. Om man tvekade för länge försvann fansen. Där lärde jag mig en sorts fotboll som var både lekfull och rå. Sådan fotboll kan se spontan ut, men den lär kroppen att fatta beslut på en sekund. Hörförståelse till nästa del. Fråga.
Vad fanns inte alltid vid sidlinjen när Zlatan spelade fotboll? Malmö FF blev mitt första stora steg. Nu handlade fotboll inte bara om gården hemma utan om träning, tider, krav och tränare som bedömde varje rörelse. Jag hade teknik och vilja, men jag var också kantig. Alla tyckte inte att jag passade in. Det är en viktig del av berättelsen. Ibland börjar en karriär inte med applåder utan med frågor. Malmö FF blev därför både en dörr och en prövning, inte bara en trygg klubbmiljö. Det fanns också en ensamhet runt fotbollen. Föräldrar stod inte alltid vid sidlinjen och klappade händerna. I min värld var vuxna upptagna med arbete, problem och överlevnad. Därför blev bekräftelsen på planen extra stark. När någon såg min teknik eller mitt mod kändes det som mer än beröm. Det kändes som bevis på att jag kunde bli någon, även om vägen hem ibland var tung. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Vad hände när Zlatan slog igenom i Malmö FF? I svensk fotboll fanns ofta en idé om lagom. Man skulle jobba hårt men inte prata för stort. Man skulle tro på sig själv men helst inte visa det för mycket. Jag bar en annan energi. Det gjorde mig synlig men också omstridd. För mig blev självförtroendet inte bara show. Det blev ett skydd när andra tvivlade. Det var här en del av Zlatan-myten började, men också många av missförståenden. När jag slog igenom i Malmö FF blev allt större. Publiken såg mig, tidningarna skrev och människor började ha starka åsikter. Ett genombrott låter enkelt efteråt, men mitt genombrott var fullt av press. Jag behövde visa att jag inte bara var en ung spelare med tricks. Jag behövde visa att min stil kunde bära i riktiga matcher. Varje bra match öppnade något, men varje svag match kunde ge nya tvivel. Ajax i Amsterdam öppnade dörren till Europa. Klubben var känd för smart, teknisk fotboll. Där räckte det inte att vara stark, snabb eller modig. Man skulle förstå spelet innan bollen kom. Jag kom från Malmö med hunger, men också med mycket att lära. I Amsterdam fick jag känna att talang inte är slutet på resan. Talang är bara biljetten in. Ajax blev därför inte en saga om snabb framgång, utan en skola i tempo och tålamod. I Nederländerna fanns nya ord, nya regler och nya blickar. När man flyttar som ung spelare måste man inte bara lära sig fotboll. Man måste läsa rummet. Vem bestämmer? Vem väntar på att man ska misslyckas? Vem tror på en? Jag lärde mig att varje träning var en chans, men också ett prov. Det gjorde mig hårdare. Det här är viktigt för elever att förstå. Miljöbyten formar ofta människan lika mycket som talangen. Min stil var inte tyst. Jag ville göra det oväntade. Ibland kunde en fint vara lika viktig som ett skott, eftersom den visade att jag inte spelade av rädsla. Men oväntad fotboll skapar också irritation. När det fungerar kallas det magi. När det misslyckas kallas det ego. Jag levde länge mellan de två orden. Den blandningen av mod och risk gjorde honom farlig, men också sårbar för kritik. Redan som ung kunde mitt humör bli större än matchen. En berättelse från ungdomsåren handlar om hur jag skrek på egna lagkamrater under en match. Domaren sa ifrån. Jag svarade ännu hårdare och fick rött kort. Det låter nästan komiskt, men det visar också något allvarligt.
Jag ville vinna så mycket att jag ibland brände broar med människor runt mig. Juventus blev nästa stora steg. Italien hade en annan tyngd. Där fanns historia, taktik och försvarare som kunde stänga ytor innan man ens såg dem. Jag kom till en klubb där inget var litet. Varje detalj kunde diskuteras. Det lärde mig disciplin. Det lärde mig också att en anfallare måste vinna respekt gång på gång. I en sådan miljö måste en anfallare inte bara göra mål, utan också förstå när matchen håller på att förändras. När Juventus senare drogs in i en stor fotbollsskandal påverkades klubben och spelarna. Min väg fortsatte till Inter. Sådana händelser visar att en karriär inte bara styrs av mål och drömmar. Den styrs också av klubbar, beslut och saker utanför planen. En spelare måste ibland lämna en plats snabbt och ändå hålla riktningen. Det gav berättelsen en verklig vändpunkt eftersom nästa steg inte kommer lugn utan ur oro. Internt växte jag som stjärna. Jag gjorde mål, vann titlar och blev en spelare som motståndare alltid måste räkna med. Men framgång gjorde mig inte tystare. Tvärtom blev bilden av mig tydligare. Teknisk, stark, stolt och svår att ignorera. För vissa var det inspirerande. För andra var det provocerande. Där började Zlatan inte bara vara en spelare, utan ett samtalsämne. Interåren stärkte bilden av en spelare som kunde bära ett lag, men också bära konflikter omkring sig. I Inter mötte jag José Mourinho, en tränare som förstod kraft och personlighet. Han kunde vara hård, men han skapade också band till spelarna. Han frågade om familjer, skickade meddelanden och fick människor att känna sig viktiga. För mig betydde sådant mycket. Jag hade ofta kämpat mot auktoriteter, men med Mourinho blev respekten dubbelriktad. Han ville vinna och han ville att jag skulle bära laget. Barcelona var en drömklubb för många. Där fanns världsstjärnor, ett berömt spelsystem och enorma förväntningar. Men alla drömmar passar inte perfekt när man kommer nära dem. Min tid där blev komplicerad. Jag gjorde mål och vann ligan, men relationen till tränaren Pep Guardiola blev svår. Det är en offentlig del av historien och en viktig påminnelse. Även på toppen kan man känna sig felplacerad. Just därför är Barcelona-delen viktig. Den visar att berömmelse inte alltid betyder att man passar in. I Barcelona blev konflikten med Pep Guardiola en av de mest kända delarna av min karriär. Jag har själv beskrivit hur jag till slut tappade tålamodet i ett omklädningsrum och sparkade på en utrustningslåda. Det var inte ett vackert ögonblick. Men det visar kollisionen mellan två världar. En tränare som ville ha kontroll och en spelare som behövde känna frihet för att vara bäst. Friktionen i Barcelona visade något som följde mig länge. Jag behövde frihet för att vara bäst, men stora klubbar behöver ofta ordning. När frihet och ordning krockar blir det konflikt. Jag har själv berättat hårt om den tiden och många har haft åsikter. För filmen räckte det att förstå detta. Zlatans styrka kunde också bli hans problem. Det är också en bra språklig bild för hela hans karriär. Kraften och problemet satt ofta nära varandra. I Milan hittade jag en ny plats. Italien passade mig på många sätt. Fotbollen var taktisk, passionerad och full av krav. Där kunde jag använda både kroppen och huvudet. Jag vann, gjorde mål och blev viktig igen. Det är lätt att prata om comeback som ett vackert ord.
Men en comeback kräver arbete när människor redan har börjat tvivla. Milan gav honom en ny berättelse där han inte bara behövde fly från kritik utan kunde bygga något igen. I det svenska landslaget bar jag en särskild tyngd. Jag spelade inte bara för mig själv. Jag bar också frågor om Sverige, identitet och vem som fick representera landet. Jag var född i Malmö, men mitt namn och min bakgrund gjorde mig till något mer än en vanlig landslagsspelare. För många unga blev jag ett bevis på att svenskhet kunde låta på flera sätt. Det gjorde landslagströjan till mer än tyg. Den blev en plats där många såg sig själva. Under EM 2004 gjorde jag ett klackmål mot Italien som många fortfarande minns. Det var inte bara ett mål, det var ett ögonblick där kroppen hann göra något innan publiken riktigt förstod vad som hände. Sådana mål blir kvar eftersom de känns omöjliga i sekunden före. De visar varför fotboll ibland är mer än taktik. Det är fantasi i rörelse. Målet kom också mot ett stort fotbollsland, vilket gjorde ögonblicket ännu starkare. Mot England 2012 kom ett annat ögonblick. Cykelsparken långt utifrån. Ett sådant mål går nästan inte att planera. Det händer när teknik, mod och instinkt möts på exakt rätt sekund. Många spelare hade kanske försökt ta ner bollen. Jag försökte något annat. När bollen gick in blev målet en bild av hela min karriär. Varför inte prova det omöjliga? Det var inte bara vackert utan också typiskt. Hellre försöka något svårt än välja det säkra. Paris Saint-Germain blev en ny scen. Klubben ville bli större i Europa och jag blev en del av den bilden. I Paris handlade fotbollen om mål, titlar, rubriker och ett växande varumärke. Jag gjorde många mål och blev en symbol för klubbens nya tid. Men även där bar jag med mig början. Rosengård fanns kvar som en skugga och en kraft. Parisåren visar hur modern fotboll fungerar. Spelaren blir både människa, produkt och symbol. Rubrikerna följde mig överallt. Ibland handlade de om fantastiska mål, ibland om hårda ord, konflikter eller uttalanden som väckte ilska. Det går inte att berätta om Zlatan utan den sidan. Jag var inte bara beundrad, jag var också kritiserad. Det gör berättelsen mer sann. En offentlig person blir ofta större än människan bakom, både på gott och ont. Därför måste man hålla två tankar samtidigt. Han skapade magi och han skapade bråk. När jag kom till Manchester United var jag äldre än många andra anfallare på den nivån. Ändå behövde jag visa att kroppen och viljan fortfarande räckte. Jag vann titlar där också, men skadan i knät blev ett hårt stopp. För en fotbollsspelare är kroppen arbetsplatsen. När kroppen säger nej måste självförtroendet möta något som inte går att prata bort. Skadan påminde publiken om att även den starkaste självbilden till slut möter kroppens gränser. I Los Angeles blev allt mer show, men också mer avstånd till den europeiska fotbollens gamla krav. Jag gjorde mål, skapade rubriker och spelade inför en annan publik. Där syntes en annan sida av min karriär. Zlatan som underhållare. Men även show kräver prestation. Om man pratar stort måste man leverera, annars blir orden snabbt tomma. I USA blev kontrasten tydlig. Samma Zlatan, men på en scen där personligheten nästan var lika viktig som spelet. Återkomsten till Milan var annorlunda. Nu var jag inte den unga kraften som skulle erövra allt.
Jag var den äldre spelaren som skulle hjälpa, leda och fortfarande göra skillnad. Det är en annan sorts stolthet. När man blir äldre måste man acceptera att kroppen förändras, men man kan fortfarande påverka rummet, tempot och modet hos andra. För yngre spelare kunde det betyda lika mycket som ett mål, att en äldre stjärna fortfarande krävde mod. När Milan vann Serie A 2022 blev det en stark punkt i slutet av karriären. Jag spelade inte varje match som förr, men min närvaro betydde något för laget. Det visar att en fotbollskarriär inte bara mäts i minuter på planen. Den mäts också i krav man ställer, erfarenhet man delar och tro man ger till yngre spelare. Det gör slutet mer mänskligt, eftersom även stora idrottare till sist måste lämna det de kan bäst. När jag till slut avslutade spelarkarriären hade jag varit på några av världens största arenor. Ett avsked i fotboll är märkligt. Publiken ser stjärnan, men kroppen känner åren. Man lämnar inte bara matcher. Man lämnar rutiner, ljud, smärta, resor och den där korta sekunden när allt kan avgöras. Efter så många år blir tystnaden också en ny motståndare. Det är kanske därför hans historia fortfarande väcker samtal långt utanför fotbollsplanen. Zlatans berättelse förändrade också samtalet om svenskhet. Han var inte den lugna, försiktiga hjälten som alltid passade normen. Han var stor, högljudd, rolig, hård och ibland svår. Men han var också svensk. För många betyder det mycket. Det visade att Sverige inte bara hade ett sätt att tala, se ut eller drömma. Den nyansen är viktig i en lärande berättelse, eftersom elever inte bara behöver hjältar utan människor. Vid sidan av rubrikerna fanns också ett privatliv. Helena Seger blev min långvariga partner och tillsammans fick vi barn. Enligt hennes egen berättelse började vårt första möte inte som en romantisk film, utan på en parkering i Malmö 2002. Jag hade ställt min Ferrari så illa att hon inte kom ut med sin Mercedes. Hon blev arg, sa ifrån och bad mig flytta bilen. Just den styrkan sägs ha fångat mitt intresse. Det är en liten scen, men den säger mycket. Hon var inte imponerad bara för att jag var fotbollsspelare. Jag gör inte hennes liv till en stor scen här, för en berättelse om en offentlig person måste också respektera gränser. Men det är viktigt att nämna henne, eftersom stabilitet utanför planen ofta betyder mer än publiken ser. Det är viktigt att inte göra berättelsen för ren. Zlatan har fått kritik för ord, handlingar och konflikter. Allt var inte vackert. Allt var inte klokt. Men en stark biografi måste våga hålla flera saker samtidigt. Han kunde vara inspirerande och provocerande. Han kunde öppna dörrar och skapa irritation. Just därför blev han mer än en vanlig idrottsprofil. Arvet blir därför inte rent eller enkelt, men det blir starkt, tydligt och svårt att glömma. När vi ser tillbaka handlar berättelsen inte bara om mål. Den handlar om klass, språk, bakgrund, vilja och priset för att synas. Pojken från Rosengård blev en av världens mest kända fotbollsspelare, men vägen var aldrig bara rak. Den gick genom applåder, konflikter, skador, titlar och starka reaktioner. Kanske är arvet just detta. Han vägrade bli liten för att andra ville ha honom lagom. När filmen går vidare kan frågorna och orden hjälpa tittaren att förstå både personen och språket. Nu svarar vi på frågorna från berättelsen. Fråga 1. Vad saknades ofta i kylskåpet hos Zlatans pappa? Svar.
Det fanns öl, men nästan ingen mat. Fråga 2. Vad spelade ingen roll när Zlatan hade bollen? Svar. Det spelade ingen roll var han kom ifrån. Vi fortsätter med fler svar från berättelsen. Fråga 3. Vad fanns inte alltid vid sidlinjen när Zlatan spelade fotboll? Svar. Föräldrar stod inte alltid vid sidlinjen och klappade händerna. Fråga 4. Vad hände när Zlatan slog igenom i Malmö FF? Svar. Publiken såg mig, tidningarna skrev och människor började ha starka åsikter. Nu repeterar vi 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Utrymme. Plats att finnas, synas eller röra sig på. Träslev. En slev av trä som man använder i köket. Hungern. Känslan när kroppen behöver mat. Transport. När något flyttas från en plats till en annan. Ta plats. Att våga synas och visa vem man är. Gick sönder. Bröts eller slutade fungera. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Rastlösa. Oroliga och fulla av energi. Planen. Fotbollsplanen. Platsen där matchen spelas. Dribbling. När en spelare för bollen förbi en motståndare. Kantig. Inte mjuk eller enkel. Någon som kan vara svår men tydlig. En väg ut. En möjlighet att lämna en svår situation. Hålla tempot. Att gå eller arbeta lika snabbt som någon annan. Bekräftelsen. När någon visar att man duger eller har gjort något bra. Omstridd. Någon som många tycker olika om. Genombrott. När någon plötsligt blir känd eller lyckas på riktigt. Talang. Naturlig förmåga att göra något bra. Gå åt fel håll. Leda till något dåligt eller farligt. Få fram. Att lyckas visa eller uttrycka något. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Träning. Övning inför matcher eller arbete. Fint. En rörelse som lurar motståndaren. Humör. Känslor som snabbt kan bli starka, till exempel ilska. Disciplin. Förmåga att följa krav och arbeta noggrant. Räkna med mig. Att andra ska förstå att man är viktig eller kan påverka. Passade in. Var som gruppen förväntade sig. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Steg. Steg är ljud eller rörelser när någon går. Motståndare. Personen eller laget man spelar mot. Auktoriteter. Personer som har makt eller bestämmer. Förväntningar. Det andra tror eller hoppas ska hända. Vid sidlinjen. Bredvid planen där man tittar på matchen. Inte prata för stort. Att inte säga för självsäkra eller kaxiga saker.